Som du kanske har märkt så kommer du inte längre till Office 365 då du loggar in, utan du kommer till skrivbordet Edison. Edison är helt tomt, så det du behöver göra till att börja med är att du ska modifiera den så att den passar dina behov. Det första du måste göra för att komma till Office 365 är att du lägger till OneDrive. Och du går till ikonen här och så hittar du SkyDrive som kommer att bli OneDrive. Trycker på pilen ner och väljer Add to Desktop. Nu har du SkyDrive här. Du öppnar den. Och då du gjort det så kommer du till Office 365 genom den här paletten. För att komma tillbaka till skrivbordet Edison väljer du fliken här. Du kan lägga till flera egenskaper och här hittar du kalender, nyhetsflöde och Outlook. Du kan också dra de här verktygspaletterna till skrivbordet så här. För att ta bort dem så drar du dem tillbaka till röda balken. Din lärare kan ha lagt en lektion eller kurs åt dig och då går du in till den här. Och vi ska ta och titta på lektion A. Om du använder lektionspaletten måste du använda Internet Explorer. Alla funktioner fungerar inte i andra browsrar. Under lektionen hittar du innehåll och du har du kort som du ska arbeta med. Du hittar andra deltagare som hör till lektionen och du hittar diskussionerna. Då du skriver in i diskussionen här så var medveten om att varken du eller din lärare kan ta bort de här diskussionerna. Jag tar fram kortet för energidryck. I denna ruta finns alltid enbart text. I det här fallet har vi flera ikoner, men det kan också vara så att det enbart finns plats för dina egna anteckningar. Med följande verktyg kan du lämna in ett arbete, ett dokument, och den måste du dra från skrivbordet. Du kan alltså inte ta det från OneDrive. Etherpad är ett skrivverktyg där alla i din klass kan samarbeta. Ni kan alltså skriva samma text. Du kan också chatta med dina klasskompisar och din lärare. Läraren kan ha sänt ut en fråga som du kan svara på. Och till sist så kan du lämna in en rapport i den här formen. Du skriver eller klistrar in en text i den här rutan. Vi går till profilsidan. Under den här sidan kan du inte ändra på någonting. Här lägger du till profilbild och här kan du
byta språk. Språk kan du också byta här. Och vi går tillbaka till framsidan.